tyvärr så höll ju inte den här tätten då ordentligt, så att jag ska köpa en riktig dammduk istället. Yeah, fatta vilken stor pool. Det här kan man säkert göra någon cool hinderbana, livsfarlig hinderbana av eller något. Gör man en naturpool så ska man ha lite terrasser typ. Så djupt i mitt. Längtar efter att få bada här i alla fall. Batteri tar slut. Allt. This is going to be my amusement park. Run for your life! Run! Känns som att du skär upp. Nej, jag kastade dig så hårt. Nej, fy! Du kunde typ inte andas för att du stängde dig så hårt. Så smart. Vart är den ifrån? Den är också typ en dollar store. Ja. Man ser ju typ inte hur grumlig vattnet är här nu. För det är liksom grummel överallt. Det blir mer grumligt när man badar. Ja. Nej, jag är van med grumliga för. Ja. Alltså enkom är grumlig. Undrar hur skulle det bli om man murade? Ja. Vad sa du? Om man murade? Om man murade vadå? Väggarna av botten. Men undrar om murbruk är tätt. Thank you.